Nej, det är dumma. Jag ska ta larm här för att ingreppa. Ja, men det kan ni inte göra. Hej, hej! Okej, välkomna till Carpool Karaoke. Men bror! Hej då! Hej hörni, jag kör bil. Alex tar över. Hej, det är jättesvårt att styra den här. Så, hej vänner. Hej women! Alex, berätta vad vi ska göra. Jo, jag ser. Hello! Nu sitter vi i bilen. På väg mot Norrköping. Norrköping! Hej allihopa! Nu sitter vi i bilen på väg till Norrköping och vi ska köra, vadå? Säg då! Escape room. Ja, och nu Theo kör bil, kan jag filma jag så här? Jag kör som en kung alltså. Theo kör som en kung. Du ska inte säga hej. Alex, säg... Är alla i bilen redo? Nej! Jag hör er inte. Nej. Alla är i bilen redo. Andra sidan är ni klara. Ja, vi ses när vi är framme. Nu är vi i Norrköping, vi ska käka lite innan vi ska köra escape room. Pasta och grejer. Alex och Una väntar på sin mat, tror jag. Ja, det är gott. Mm. Var det gott? Vi kan säga att de kan gå in och kolla på den när den släpps. Ja, det kommer släppas en video. Eller så är den släppt. Ja, eller så är det. Det blir annat väldigt roligt. Så det är lite som en barndomsdröm för många. Jag tror att många hade tyckt det var kul att göra det. Ja, vi får se vad det är. Jag kan berätta vad det är. Ja, vi ska köra kurragömma. Kurragömma on crack. Alltså vi ska kaosa. Vems idé var det? Min. Såklart det var. Han är inte väckt upp än. Nej. Han är fortfarande 5. Känns ändå kul att vara tillbaka i Norrköping. Jag spenderade ju 3 år av mitt liv här. När jag gick gymnasiet. Så att jag bodde ju här fram till innan sommar. Så efter sommar flyttade jag till Stockholm. Så att det är ändå kul att vara tillbaka. Lite hemstad. Tycker du om Norrköping? Bra. Bra? Mm. Varför då? Skönt, fina ljus. Bra renad luft. Vad sa du? Bra renad luft. Bra renad luft, okej. Okay. Ja, det är viktigt. Vattenljud, som man tror att man är i Göteborg. Oj! Oh, yeah. Ja. Göteborg av alla ställen. Jag hade fastnat, det var skitkul. Jag sätter mig så högre och man springer igenom och alla bara... Och så kommer en kolla, du springer, man springer på den där, då är de här uppe. Så man sätter dem här, och så åker de ju ner, och så får man honom springa efter. Så när den släpps från mig så slår den rätt upp så här. Alltså. Okej, leta efter nyckel. Leta efter en nyckel. Escape house. Är ni taggade eller? Ja, ja. Det är verkligen en grupp med liksom blondiner som ska köra escape room här nu. Se hur det här går, det kommer ju säkert. Det kommer lösa av. Ja, fan, det kommer gå bra. Hej. Och ni har ju bokat både Asylum och Craft. Ja. Och jag förstod det som hade du pratat med Lisa, hon hade väl avrådit er lite från att köra den. Så jag förstod det, det är ju vår svåraste bana som jag har. Ja. Och de flesta som kör kommer inte ut. Nej. Det kommer vi. Ja, men då som sagt har ni ändå lite koll på det i taket. Det är liksom bara, ni har koll på läget. Vi har koll. Grymt. Vi ska köra den men jag känner, vi ska köra den svåra. Nej, vi ska köra den svåraste först. Problemet kommer bli att om någon gör någonting fel kommer de andra bara så är det helt jävla dum i huvudet. Nej, Alex, tar du den? Snyggt. Men förstår du, om du säger någonting som är rätt och ingen tror på det och sen blir det rätt, då kommer du gå runt och tänka på det hela jag. Vänta tills humöret dalar och jag gissar att ingenting går rätt. Yes, det är ju så att ni är på besök här på ett mentalsjukhus. Det är mitt hem. Om det är så att ni inte hinner ta er ut innan dess så kommer ni att bli fast här.
Oh. Ja. Är ni redo? Ja, jag vill gärna inte fastna med de här, så att det hade varit väldigt skönt att ta sig ut. Oj, oj, oj. Okej, ska vi gå igenom varje eller? Nej, vet du, det är 1, 2, 3, 4, 5. Fem. Nej. Jo, sex. Ja, vi är ju tröga. Men om man, eller om du tar 6 sängar. Ja, ja. 4, 2, 1. Så blå, vad är där då? Det. Vad sa ni? Ja. Fan. Ja, gud. Ja. Nu. Ja, för grej. Visste det. Snyggt eller? Vi måste läsa frågorna jag med inte först och inte bara chansa. Det där var så jävla bra. Ah, jag sträckte mig. Gubb. Oh, det där är jag. Nej, det där är jag alltså, när gubben satt där inne. Ja. Det där måste vara en annan fråga. Det är min nya bästis, så kommer inte med henne hela. Men Theo, var det du? Oj, kolla, det var faktiskt det är lite. Ja, det är jättelikt Theo. Och den är du själv. Det är skitmässigt. Men vi har löst det här nu. Så nu ska vi lösa det här. Och det är inget mer som ni tror ni... Vi har hittat en nyckel också. Flippa! Wow! Vi har hittat en nyckel som leder någonstans. Men det är nog in hit. För det är flera rum liksom. Som man går igenom. Jag har det här då. Och patienter med Fredrik Konghang. Fredrik? Fredrik Konghang, vad är det? Fredrik här kanske? Ja. Oh. Det kan vara inne i fickor också. Jag hjälper till så mycket. Okej, guys. Alla tror jag är galen. Jag tror att jag är... Check out my new outfit, guys. Nej, man ska inte ta 22-02. Nej, vad sa du? 253. Vad sa du? 253. Varför skulle det vara där liksom? Men nu tänker vi sådär ologiskt igen. Jag sa ju, är du då? Nej. Och var kom det ifrån? Va? Hur hittar? Ah, Melia, vilken grinn alltså! Patient nummer... På 41 meter! Va? Vad i helvete? Vi tog inte den där ledtråden! Ja, men vi dockar fortfarande! Nej, va? Nej, men det måste ju vara... Nej, men va? Vi gjorde ju som jag sa. Ja, vi har inte använt dockan. Men dockan kanske bara skulle sitta där och... Men Alex är smart alltså! Nej, men va? Aldrig. Men vänta. Det känns som vi missat något rum. Aldrig. Är vi klara? Är vi klara? Va? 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 Men då är jag med, med den här också. Men jag tror vi var en hel del steg ni hoppade över. Så jag tror bara att ni chansade er till... Ja, det var som den där kåren. Precis. Precis. Men det var ju en del, ni hade ju en låda kvar där inne. Så men vi är för smarta, ni måste ju det svårare bara. Det är liksom ett steg före. Det var massa steg som ni hoppar över, men som sagt, ni kommer ju ut. Så, att, så man kan ju göra så det räknas, för att vi har ju klarat den. Varför är det svårt? Ja, ni klarar det, absolut. Det är ju bara er liksom. Hur mycket, vilken tid fick vi? För det, ja, ni hade ungefär 20 minuter kvar. Oh my god! Vänta, vi är liksom... Varför är vi Einstein? Är det här det svåraste? Ja, det var svårast. Ja, som sagt, jag hoppade över en hel del steg, men jag kan ha chans att se till rätt och komma ut. Men jag fattar inte, hur kunde jag säga 153? Bara så här random. 153. Vad sa du? Testa 253. Hallå? Ja, jag sa ju. Är du här då? Nej. Vi klarar då den här. Fast ni ska sponsra mig. Ja. Vi klarar då den här på rekordtid typ. Mm. Och och så kommer vi ut jätteglada. Nej, det hade då hoppat över hälften. Och gissat oss fram. Så att vi alltså den var vi klarade, alltså vi fick ju godkänt för den, men vi har ju vi tog oss ut, men vi hoppade över nog ganska mycket. Jag tror vi hade 3 lås kvar. Ja, och min docka. Nej, 2 lås. Min docka. Jag fick inte använda min docka. Nej, men de skulle komma, så fick någon papper och vi bara chansade. Vi tog bara första bästa. Ja, men jag satt ju bara och skruvade på. Jag kommer ut och Elin och Alex står där ute. Jag bara, men vad gör ni nu, för att jag tänker vi måste läsa igenom. Ja. De bara trycker upp någonting och sen bara öppnas dörren och börjar spela liksom lite musik. Vänta, vi skulle köra någon trap, men vi var så snabba så nu orkar vi inte vänta för dem, för vi är lite bättre. Så vi ska ta fängelset. Ja, fängelset. Nu, nu ska vi visa våra skills. Ja, så att, ta er ut. Ja. Yes. Nu kör vi.
Oh. Godnatt Alex. Okej, nu kör vi. Oj, vad var det här i du? Nej, men här står det ju. Alex, här. Det är på romerska. Kan du romerska? Ja, det är fem. Nej, jo, fem. Ja. Sex. Nej. Ja, jag tror inte det. Ja, jag har tagit upp det. Ja, ah, bra Alex. Ja. Vad gör du med mobiltelefonen? Jag kan ringa. Testa ja. Ring då. Vi har ett schysst. Vi har ett schysst järnrör. Man vet aldrig när man kan ha ett schysst järnrör. Hur går det? Har vi nog ringa lite efter två? Nej. Jo. Nej, det är du med. Ska jag tala om vad du kan ingreppa? Ja, men det kan ni inte göra. Jag har inte riktigt 112. Enda anledningen till att vi är klara förra rummet var att vi lyckades och hade tur bara. Ta nyckeln! Den kan ni lämna, jag tror inte vi behöver den igen. Kom igen nu! Det är bättre att du börjar nerifrån. Vänta. Ja, då börjar. Ja, snyggt! Lyft upp så den åker ner lite kanske. Bra! Det är den som ska vara till våran kanske. Han har förstört banan. Rit 112 och förstört banan. Hon kommer dit och bara, vad har ni gjort? Men du kan kissa? Ja, jag sätter mig här nu. Kan man skicka över en vänta av nyckeln? Vi tar den här först nu. Tre, nej, det är det börjar väl mätta. Vänta. Ja, det är okej. Okay. Bill Bradich. Nej. Elin, du tänkte så jävla bra. Kan du försöka tänka så igen, eller? Ja, men det var... Nu! Det var... Ja! Har du kommit ut? Va? Har jag chansa igen? Vad tyckte ni då? Har ni haft kul? Vi har haft jättekul. Kul. Jag är ändå glad att vi inte började bråka så mycket. Nej, det var, det var alltså, lite lite. Men Alex, när vi började tjafsa. Alex, jag är rädd för dina matte. Alltså det där var det sjukaste. Ja, men jag hans matteuträkningar, det var sämst jag har. Men fattar du nu hur jag menar hur man blir anklagad? Alex, snyggt. Ja, det blev skitbra. Bra. Uff. Oj, oj, oj. Det är coolt alltså. Tja. Escape House Norrköping. Jättestort tack för att vi fick komma och filma och hålla på. Det var jättekul. Det blev alltså sista alltså första rummet, vi kände oss så jävla smarta. Ja. Vi hoppade över typ halva rummet. Ja. Alltså hon bara, ni hoppade över ganska många men ni körde på känsla. Alltså vi kom ut men vi vet inte riktigt hur. Nej. För att vi försökte lösa det och försökte tänka rätt och det blev rätt fast vi gjorde fel ändå. Ja. Ja. Vi kom ut i alla fall, vi slog rekord. Så att det var ändå något. Och det var det svåraste rummet också. Ja, så körde vi ett enklare rum. Gick det sådär. Ja, men det var också så. Svåraste rummet, inga ledtrådar. Eller vi fick inga ledtrådar där då. Andra rummet, alltså det var omöjligt. Alltså... Det gick inte lika bra. Men jag tror att vi började tröttna också. Ja. Så att liksom, vår energi bara sjönk mer och mer. Alla blev varje på varann och alla började tjattra i varandras mun. Va? Så mycket bra. Nej, men alltså jag menar jag... matten att jag inte kan matte. Så att jag bara höll käften. Men att vi råkar ringa 112. Nej, vi råkar ringa 112. Ja, alltså, men ringde ni på riktigt? Ja! Alltså jag hörde, jag hörde. Nej, jag bara, men det funkar det. Och sen så började det ringa. Det här ska vi lägga in i videon nu. Vad gör du med mobiltelefonen? Nej, jag kan ringa. Hälla in då. Ring, jag vet inte vad jag ska ringa. Det funkar inte så här 112 eller något. Nej, det kanske inte ska. Vilken ordning så är det där först? Vänta! Vänta, vänta, vänta! Nu ringer jag. Jag ringer på mobilen. Det ringer riktiga 112. Hur går det? Ja, vi råkar ringa riktiga 112. Ja, men det kan ni inte göra. Jag ringer! Lådbyn har en hel skåpbyn.